Tack så mycket. Vilken samling människor vi är här idag. Och vilka fantastiska tal vi har fått lyssna på. Det värmer hjärtat. I 14 år har jag ideellt jobbat för mänskliga rättigheter i Kina. Och Kina, det är vår tids största hot. För när kommunisterna tog makten i Kina och regeringen flydde till Taiwan så påstod sig Kinas ledare ha befriat folket från förtrycket. Och då undrar jag om vi skulle kika lite närmare på hur den här så kallade befrielsen har sett ut. För under kulturrevolutionen så dog miljontals kineser en onaturlig död i befrielsens namn. Allt under den nya ordningen och det rättesnöre som kommunistpartiet ingjutet i folkets hjärta. De styrde landet med järnhand och de såg också till att ockupera Tibet, Östturkestan och södra Mongoliet. Men vad har då egentligen förändrats sedan Maos tid när vi tittar på de mänskliga rättigheterna? Inte mycket. För även om ytan på skyskraporna må blänka så har förtrycket inte minskat utan snarare ökat. Vidare har, som ni har hört i tidigare tal, Kinas regim och inflytande över den fria världen ökat allt mer. Och de utövar ständigt påtryckningar på både regeringar och företag som alla ska dansa efter deras pipa. Och det är hög tid att vi säger stopp för det här. Och att vi gör gemensam sak med andra länder i EU och även med USA som har nu nyligen infört flera olika sanktioner med bakgrund av det som händer både i Östturkestan, alltså kinesiska Xinjiang, och i Hongkong. Men det faktum att det här förtrycket har ökat, och det här har ju pågått under väldigt lång tid, det raserar ju också den här föreställningen om att handel med Kina, det skulle lösa alla problem. Är det någon här som fortfarande tror på det? Att bara vi gör affärer med Kina och välståndet ökar och de får det bättre ekonomiskt, då kommer de mänskliga rättigheterna också komma. Men det blev tvärtom. De fick snarare, regimen fick ökade resurser att via teknologi förfölja, censurera och övervaka medborgarna. Nu är de världens näst största ekonomi. Och situationen har förvärrats. Se bara på koncentrationslägren i Östturkestan, där samvetsfångar används som gratis arbetskraft för att tillverka varor hit i väst. Och i Sverige inget undantag. Hennes och Maurits finns bland listan över de företagen. Är vi okej med det? Vill vi överhuvudtaget handla från sådana företag längre? Man uppskattar att över 1 miljon uigurer sitter i de här lägren under fruktansvärda förhållanden. Och kvinnorna i Xinjiang utsätts för tvångssterilisering. Det är etnisk rensning som pågår. Var är media? Var är rubrikerna? Var är löpsedlarna över det här? Det undrar jag. Och samtidigt så fortsätter regimen att bygga nya läger, både i Xinjiang men även i Tibet. Det är ni nomader nu har skickat. Alltså det här är inte klokt. 500 000 får plats i de här nya lägren som de har byggt i Tibet. Det har alltså skett nu, i år. Och är den oroväckande utvecklingen vi ser i Hongkong i och med antagandet av den här nya säkerhetslagen, är det de första stegen mot en liknande situation även där? Kanske inte imorgon, men över tid. Och även det kulturella folkmordet i södra Mongoliet som intensifierats på sistone, dels med att de får inte ens tala sitt eget språk i skolorna. Det väcker liknande farhågor. Utvecklingen är på väg åt fel håll. Inte heller regimens reflexmässiga förnekelse var den oväntad när The China Tribunal i London enhälligt fastslog att det pågår storskalig systematiserad organstöld på levande samvetsfångar.
För den här bevisföringen som lades fram, den visar att falun gongutövare och uigurer, men även tibetaner och kristna, utsätts för de här organstölderna. Organen de säljs sedan för höga priser via sjukhus runt om i Kina. Och den amerikanska regeringen, de har också fastslagit nu att Kina är vår tids största hot. Och nu märker man i och med förbjudandet av 5G, Huawei för 5G-näten, att även Säpo gör en liknande bedömning att Kina utgör ett väldigt stort hot för vår säkerhet. Och Taiwan, en demokrati med över 24 miljoner invånare, det ser ut att kunna bli det nya Hongkong. Och spänningarna i regionen ökar. Även gränskonflikten mellan Kina och Indien visar på hur Kina ständigt söker expandera sitt territorium. Och det här, alla de här delarna sammantaget borde ringa någon form av varningsklocka för resten av världen. Därför är det hög tid att sluta gömma sig bakom den här verkningslösa tysta diplomatin. Vi talar ju gärna om tyranniska regimer ur historien, men mindre gärna om de som faktiskt finns här och nu. I synnerhet om det finns ekonomiska intressen med i bilden. Att människoliv värderas så här lågt är oacceptabelt. Och att den svenska författaren Gui Minhai dessutom suttit fängslad i 5 år. Den visar ju igen på att den tysta diplomatin inte haft någon effekt på Kina. I synnerhet borde ett land som Sverige, som säger sig stå för de mänskliga rättigheterna, vara bland de första att agera. Det är dags för Sveriges regering att bevisa att det här inte bara är tomma ord. Kina är vår tids största hot, och värnar vi om vår frihet såväl som våra medmänniskor, de som ingen röst har, behöver vi agera och införa sanktioner nu. Tack för mig.